Hej hörni, välkommen tillbaka till min kanal. Och idag ska vi spela lite Truck Simulator 2. Yeah. Så vad ska vi göra nu? Vet inte. Okej. Nu kommer vi göra välja vilken vill jag. Den vill jag. Den andra, vilken ska jag ta? Den ska jag ta och den mannen ska jag ta den. Okej, svenska. Namnet, vad ska jag äta? Okej. Nu är vi klara. Jag vet hur man spelar. Visa inte här. Okej, nu kör vi. Okej, men... Okej. Ja. Jag är så trött, hörni. För att jag vaknade nu och ville filma. Okej. Jag vet hur man spelar. Du behöver visa mig. Håll kamera, okej. Okay. Yeah. Enter. Okej, jag behöver inte visa. Visa inte mig. Kom igen, visa inte. Visa mappet. Okej, ni ser här. Wow. Det här spelet kostar. Men nummer kan jag trycka. Jag ser. Aha. Jag vet nu. Det säger att jag ska trycka. Paus. Varför ska jag pausa? Starta. Förstått. Ja. Paus, vad ska jag trycka? Okej, tryck på F2. Okej. Oops. Okej, vi kör space. Nu kör vi. Okej, ni ser att jag kör. Yeah, det här är coolt, ha? Huh? Yeah, så coolt. Till mig. Jag kan göra att.
Vänta. Shit. Såg ni där? Polisen kan följa efter mig. Eller? Kör! Röd! Vänta lite. Jag har en perfekt idé. Hör. Det var inte bra, ha? Men mere end du tror. Fede møbler, lave priser og rentefri finansiering i alle Biva showrooms og på Biva.dk. Den var bra. Du har lidt købet til sommerhuset, datterens studielejlighed, eller måske gjort huset i stand inden ferien kalder, så kan du sagtens nå det. For designet kan levere dit nye køkken hele sommeren på kun 7 arbejdsdage. Gå ind på designer.dk, bliv inspireret og få den nærmeste designerbutik. Designer. Til din hverdag. Altså, vi skal jo på kørselferien i år, og næsten synes vi bare skal sætte os i bilen og køre ned gennem Europa, uden at planlægge noget hjemmefra. Så lidt hippie-agtigt, men jeg tænker, altså, det lyder jo fint nok, men én ting skal vi altså klare hjemmefra. Og det er et FDM-medlemskab til 640 kroner årligt. Så får vi nemlig mulighed for at gøre brug af mange forskellige rabatter. Og lige nu får vi det for kun 512 kroner. Hold hovedet koldt i sommervarmen i den nye Renault Clio Sommer 1. Tårer, mand. Ikke den. Hvad siger man selv, da? Dat was een moest even weggaven, maar de koffer van de, ja, dat moet, zou je eigenlijk even moeten koepen. Poep, moest ik. Poep. Zo, je. Er is twee poepen. Vad händer? Varför funkar det inte? Ålders. Okej. Den var bra. Kigo och Selena Gomez, It Ain't Me, och det är det med räcke från studio på Mindre här idag. Mm, men du kan höra oss igen imorgon i studio, så finner du Alexander och mig, Ella. Och nu hoppas jag att du kosar dig vidare med den radion jag likar bäst, Reiseradion. Och alla fall ska du få Dagsnytt, och du ska få Dance, Kick by the Ocean. Oh no, oh yeah. You should be rolling me, you should be rolling me, ah.
in a danger dream. Av en långdistansrakett. I Tyrkia har oppositionen lagt ut på en protestmarsch skal gå fra hovedstaden til Istanbul. Her NRK Dagsnytt klokken 9. Nordkorea sier at landet har utført en vellykket test på en ny type rakett. Langdistanseraketten skal kunne nå hvor som helst i verden, hevder de. Hva mer sier nordkoreanerne, utenriksmedarbeider Wenche Eriksen? Ja, i en ekstrasending på nordkoreansk TV så hevder de altså å ha gjennomført en vellykket test av raketten som heter Hwasong. Og det skjer flere år før man trodde nordkoreanerne skulle klare det, og det øker spenningen veldig på Koreahalvøya. Takk skal du ha, Wenche Eriksen. Hold on, spelt with a K, .pl, where you will find a new link for listening online. Jeżeli chcesz słuchać Radia Kolor, zapraszamy na radiokolor.pl, gdzie znajdziesz nowy adres do odsłuchu online. If you want to listen to Radio Kolor, then go to radiokolor.pl, that's Radio Kolor spelled with a K, .pl. Oh,
ska sova en halvtimme. Okej, nu det här är här för idag. Om ni vill se av två sån här, så gör en like, snälla. What the fuck? Gör like, snälla. Och det här är här för idag. Vi ses i nästa episod. Kanske. Med Minecraft.